Vi kan inte säga någonting om huruvida vi har lagt något bud eller inte på delar av Saabs konkursbo. Det är upp till konkursförvaltarna att berätta om det. Men ni är intresserade av? Det finns delar av Saabs konkursbo som vi är intresserade av, ja. Det handlar främst om teknisk utrustning, maskiner, verktyg, testutrustning. Varför? För att det är en väldigt modern fabrik. Det finns innehåll där som vi kan använda. Vi har två produktionsanläggningar i Europa. Vi ska bygga två nya i Kina. Så att det är material som vi kan ha användning för. Enligt källorna ska Volvo nu vara intresserad av att köpa all utrustning som finns i Saab-fabriken. Det är mer än vad som tidigare kommunicerats. Men man sägs inte vara intresserad av att ha någon produktion i fabriken. Ni lägger bud på delar av Saab som då styckas. Vad har du för tankar om det? Ja, det är upp till konkursförvaltarna att kommentera hur konkursboet ska säljas ut i helhet eller i delar. Och det har vi förtroende för att de löser på bästa sätt.